Lektion 1. Spänning inför resan. Hej Anna, är du upphetsad över vår resa? Hej John. Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska en ny destination och uppleva olika kulturer. Det är fantastiskt att höra. Att resa gör att vi kan bredda våra horisonter och skapa varaktiga minnen. Har du packat dina väskor än? Nästan klar. Jag har gjort en checklista för att se till att jag inte glömmer något viktigt. Vad sägs om dig? Är du redo? Jag håller också på att packa. Det är alltid en bra idé att vara organiserad och förberedd. Har du undersökt några platser som måste besökas på vår destination? Definitivt. Jag har tittat på kända landmärken, lokala attraktioner och dolda pärlor. Det är spännande att planera vår resplan och få ut det mesta av vår resa. Att planera resplanen är hälften av det roliga. Det är spännande att upptäcka nya platser och fördjupa oss i den lokala kulturen. Finns det några specifika aktiviteter eller upplevelser du ser fram emot? Jag är särskilt upphetsad över att prova det lokala köket och utforska de livliga marknaderna. Jag vill också delta i utomhusaktiviteter som vandring eller snorkling om möjligheten uppstår. Att prova lokala rätter och utforska marknader är alltid höjdpunkter på varje resa. Och utomhusaktiviteter ger en känsla av äventyr. Låt oss se till att fånga dessa ögonblick med våra kameror. Absolut. Foton är ett underbart sätt att bevara minnen och dela våra erfarenheter med andra. Plus, de är bra souvenirer. Har du några fotograferingstips? Belysning spelar en avgörande roll i fotografering. Försök att fånga stunder under den gyllene timmen, som är timmen efter soluppgång eller före solnedgången. Det förstärker skönheten i omgivningen. Det är ett bra tips. Jag kommer att ha det i åtanke och experimentera med olika ljusförhållanden. Det är spännande att dokumentera vår resa genom fotografering. Några andra förslag? Ett annat tips är att interagera med lokalbefolkningen och lära sig om deras seder och traditioner. Det lägger till ett djupare lager till vår reseupplevelse och skapar meningsfulla kontakter. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att samarbeta med lokalbefolkningen kan vi få insikter i deras livsstil och uppskatta deras kultur. Det är en viktig del av att vara en medveten resenär. Absolut. Låt oss omfamna varje ögonblick av denna resa och göra det till ett oförglömligt äventyr. Jag ser fram emot att dela denna erfarenhet med dig. Säkra resor! Lektion 2. Utforska Bali. Hej Anna, har du någonsin velat besöka Bali? Jag har hört att det är en fantastisk destination. Hej John. Bali har alltid varit på min reseönskelista. De fantastiska stränderna, det rika kulturarvet och frodiga landskap gör det till en förtrollande plats att utforska. Absolut. Bali erbjuder en perfekt blandning av avkoppling och äventyr. Om du planerar en resa dit bör du definitivt inkludera ett besök i det ikoniska Uluwatu-templet. Solnedgången därifrån är hisnande. Uluwatu-templet låter fantastiskt. Jag ska se till att lägga till det i min resplan. På tal om stränder, har du hört talas om Nusa Dua? Det är känt för sitt kristallklara vatten och vita sandstränder. Ja, Nusa Dua är känt för sina pittoreska stränder och lyxiga orter.
Det är ett paradis för strandälskare och vattensportentusiaster. Glöm inte att prova att snorkla eller surfa när du är där. Snorkling och surfning är definitivt på min lista. Att utforska det livliga marina livet och rida på vågorna låter som en otrolig upplevelse. Finns det några andra platser att besöka på Bali? En annan plats att besöka är Ubud. Det är Balning kulturella hjärta, omgivet av frodiga risterasser och traditionella byar. Du kan fördjupa dig i balinesisk konst, dans och andlighet där. Ubud låter som en plats där jag verkligen kan ansluta till den lokala kulturen. Jag kommer att se till att utforska de traditionella marknaderna och delta i en traditionell dansföreställning. Finns det några unika rätter jag bör prova? Absolut. När du är på Bali, missa inte att prova den berömda babi guling, som är rostad ammande gris. Det är en signaturrätt som erbjuder en explosion av smaker och kryddor. Och till efterrätt, njut av den läckra balinesiska svarta rispuddingen. Babi guling och balinesisk svart rispudding låter som kulinariska läckerheter. Jag ser fram emot att njuta av de lokala smakerna och uppleva den livliga matscenen. Tack för rekommendationerna. Du är välkommen. Balinesisk mat är en njutning för smaklökarna. Kom bara ihåg att prova lite traditionellt balinesiskt kaffe också. Det är känt för sina unika smaker och bryggningsmetoder. Jag ska se till att ta en kopp balinesisk kaffe för att börja mina morgnar. Det är alltid spännande att upptäcka nya smaker. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta Bali-äventyr. Låt oss planera vår resa snart. Absolut. Låt oss börja planera och göra vår Bali-resa till verklighet. Det kommer att bli en oförglömlig resa fylld med skönhet, kultur och kulinariska läckerheter. Jag kan inte vänta med att utforska Bali med dig. Lektion 3. Fånga ögonblick med fotografering. Hej Anna, har du någonsin provat fotografering? Det är skönheten i det. Det fryser ett ögonblick för alltid. Hej John. Jag har alltid varit fascinerad av fotografering. Det är otroligt hur ett enda fotografi kan fånga känslor, berätta historier och bevara minnen. Absolut. Fotografering tillåter oss att uttrycka vår kreativitet och se världen ur ett unikt perspektiv. Har du några favoritämnen eller teman du gillar att fotografera? Jag tycker om att fånga naturens skönhet. Oavsett om det är landskap, blommor eller vilda djur, det finns något magiskt med att odödliggöra naturens underverk. Naturfotografering är verkligen fängslande. Hur ljus interagerar med miljön kan skapa fantastiska kompositioner. Har du experimenterat med olika belysningstekniker? Ja, jag har lärt mig om den gyllene timmen. Det är tiden strax efter soluppgången eller före solnedgången när ljuset är mjukt och varmt. Det ger en magisk touch till fotografier. Det är en bra teknik att behärska. Den gyllene timmen förstärker verkligen motivets skönhet och skapar en fängslande atmosfär. Vilka andra fotograferingstips har du? En annan viktig aspekt är kompositionen. Tredjedelsregeln kan hjälpa till att skapa ett balanserat och visuellt tilltalande fotografi. Genom att placera motivet utanför centrum lägger det till intresse och djup. Sammansättning är nyckeln. Tredjedelsregeln är en grundläggande riktlinje som avsevärt kan förbättra den totala effekten av ett fotografi. Det är en bra teknik att tänka på när du ramar in dina bilder.
Absolut. Och glöm inte efterbehandlingen. Det kan ta dina bilder till nästa nivå. Har du några favoritredigeringsverktyg eller programvara? Lightroom och Photoshop är populära redigeringsverktyg. De erbjuder ett brett utbud av funktioner för att förbättra färger, justera exponeringen och finjustera det övergripande utseendet på dina fotografier. Har du provat dem? Jag har pluggat i Lightroom. Det är ett kraftfullt verktyg för fotoredigering och organisation. Det gör att jag kan ta fram det bästa i mina bilder och skapa en konsekvent redigeringsstil. Det är fantastiskt. Redigering är en viktig del av den kreativa processen, och att hitta din egen redigeringsstil kan få dina fotografier att sticka ut. Fortsätt experimentera och förfina dina färdigheter. Tack så mycket. Fotografering är en livslång resa av lärande och tillväxt. Det är spännande att utforska nya tekniker och tänja gränserna för kreativitet. Jag kan inte vänta med att fånga fler minnesvärda stunder. Du har helt rätt. Fotografering är ett oändligt äventyr, och varje klick på slutaren har potentialen att frysa ett ögonblick för alltid. Fortsätt fånga de vackra stunderna och ha kul på vägen. Lektion 4. Omfamna självacceptans. Hej Anna, har du någonsin tänkt på att acceptera dig själv exakt som du är? Det är viktigt att omfamna din kropp och börja älska dig själv villkorslöst. Hej John. Självacceptans är något jag har jobbat med. Det är en resa för att lära sig att uppskatta och fira våra unika egenskaper, både inifrån och ut. Absolut. Att omfamna våra kroppar och acceptera oss själva utan bedömning gör att vi kan odla en positiv självbild. Har du upptäckt några strategier som har hjälpt dig i denna process? Att öva egenvård och självmedkänsla har varit fördelaktigt. Att ta tid att vårda mitt fysiska och mentala välbefinnande har hjälpt mig att utveckla en mer kärleksfull relation med mig själv. Det är underbart. Egenvård är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Det kan innebära allt från att engagera oss i aktiviteter vi tycker om till att prioritera vila och avkoppling. Vilka är några egenvårdspraxis som du tycker är till hjälp? Jag finner tröst i naturen. Att spendera tid utomhus, oavsett om det är att ta en promenad i parken eller sitta vid stranden, hjälper mig att återansluta med mig själv och hitta inre lugn. Naturen har ett sätt att grunda oss och ge en känsla av lugn. Det är ett vackert sätt att ladda och hitta balans. Finns det några andra aspekter av självacceptans du har utforskat? Ett positivt tänkesätt har spelat en viktig roll. Att flytta mitt fokus från självkritik till självmedkänsla har gjort det möjligt för mig att uppskatta mina styrkor och acceptera mina brister. Det är fantastiskt. Att odla ett positivt tänkesätt är ett kraftfullt verktyg för självacceptans. Det hjälper oss att erkänna vårt värde och omfamna vår unikhet. Hur utövar du självmedkänsla? Jag övar självmedkänsla genom att vara snäll mot mig själv. Behandla mig själv med samma förståelse och empati som jag skulle erbjuda en vän. Det handlar om att erkänna att vi alla gör misstag och förtjänar kärlek och förlåtelse. Det är ett vackert tillvägagångssätt. Att behandla oss med vänlighet och förståelse är avgörande. Det tillåter oss att släppa självbedömning och omfamna vårt autentiska jag. Vilka är några bekräftelser eller mantra som resonerar med dig? Ett mantra som resonerar med mig är "Jag räcker, John". Det fungerar som en påminnelse om att jag är värdig och förtjänar kärlek och acceptans precis som jag är,
utan att behöva jämföra eller söka validering från andra. Jag räcker är en kraftfull bekräftelse. Det är ett uttalande som bekräftar vår inneboende värdighet och påminner oss om att vi inte behöver sträva efter perfektion. Att omfamna oss själva som vi är en befriande upplevelse. Absolut. Att omfamna oss själva och öva självacceptans gör att vi kan leva autentiskt och fullt ut. Det är en resa av självupptäckt och tillväxt som ger glädje och uppfyllelse. Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra på denna väg. Du har helt rätt. Låt oss tillsammans fira vår unikhet och uppmuntra andra att omfamna självacceptans. Det är en resa värd att ge sig ut på, och belöningarna är omätliga. Lektion 5. Gör reservationer med förtroende. Hej Anna, har du någonsin gjort en bokning på en restaurang eller hotell? Det är fantastiskt att höra om dina erfarenheter och tips. Hej John. Ja, jag har gjort reservationer tidigare. Det kan vara ganska enkelt när du känner till processen. Vad vill du veta? När du gör en bokning, är det bättre att ringa eller använda onlineplattformar? Jag kommer att uppskatta all vägledning du kan ge. Det beror på dina önskemål och anläggningen. Många platser erbjuder online-bokningssystem, vilket kan vara bekvämt. Genom att ringa kan du dock klargöra eventuella specifika förfrågningar eller fråga om tillgänglighet direkt. Det är en bra poäng. Att ringa kan ge en mer personlig upplevelse. När du har gjort en bokning, vilken information ska du ge? När du gör en bokning är det viktigt att ange ditt namn, datum och tid du vill reservera och antalet personer i ditt sällskap. Vissa platser kan också be om kontaktinformation. Det är bra att veta. Det är viktigt att tillhandahålla exakta detaljer för att säkerställa en smidig bokningsprocess. Finns det några andra överväganden att tänka på? Ja, vissa platser kan ha specifika krav eller policyer. De kan till exempel kräva ett kreditkort för att hålla bokningen eller ha vissa klädkoder. Det är bra att fråga om sådana detaljer i förväg. Jag förstår. Att vara medveten om eventuella särskilda krav eller policyer kan förhindra överraskningar på bokningsdagen. Vad händer om du behöver avboka eller ändra en bokning? Om du behöver avboka eller ändra en bokning är det bäst att kontakta anläggningen så snart som möjligt. De kommer att uppskatta artigheten och kanske kunna tillgodose din begäran mer effektivt. Det är vettigt. Det är omtänksamt att informera dem omedelbart om några förändringar uppstår. Finns det några vanliga fraser eller uttryck du använder när du gör en bokning? Ja, när du gör en bokning kan du använda fraser som jag vill göra en bokning. Kan du kontrollera tillgänglighet för datum och tid? Och jag måste avboka / ändra min bokning. Det här är några exempel. Tack för att du delar dessa fraser. De kommer definitivt att vara till nytta när du gör en bokning. Finns det något annat du tycker är viktigt att nämna? En viktig sak är att vara artig och respektfull när du interagerar med bokningspersonalen. De är där för att hjälpa dig, och en trevlig attityd kan gå långt för att säkerställa en positiv upplevelse. Absolut. Artighet och respekt är avgörande i alla interaktioner.
Tack för den insiktsfulla konversationen och värdefulla tips om hur du gör bokningar. Jag känner mig mer självsäker nu. Lektion 6. Bevara vår planet. Hej Anna! Jag har funderat på de ansträngningar vi kan göra för att bevara vår planet. Det är viktigt att agera och skydda miljön för kommande generationer. Hej John! Jag håller helt med. Att bevara planeten kräver kollektiv ansträngning och individuella handlingar. Vilka är några steg du tror att vi kan ta? Ett steg vi kan ta är att minska vår energiförbrukning. Vi kan byta till energieffektiva apparater och vara uppmärksamma på vår elanvändning. Det är ett bra förslag. Att spara vatten är en annan viktig aspekt. Vi kan fixa läckor, ta kortare duschar och vara medvetna om vår vattenförbrukning. Absolut. Ett annat sätt att bidra är genom att öva på återvinning. Vi kan separera återvinningsbart material från vårt avfall och stödja initiativ som främjar återvinning. Återvinning är verkligen effektfullt. Vi kan också minska vårt avfall genom att välja återanvändbara produkter istället för engångsartiklar. Det är en liten förändring som kan göra stor skillnad. Definitivt. Ett annat område att fokusera på är hållbara transporter. Vi kan välja att gå, cykla eller använda kollektivtrafik när det är möjligt för att minska koldioxidutsläppen. Hållbar transport är en bra punkt. Dessutom kan vi stödja lokala och ekologiska jordbruksmetoder genom att köpa lokalt odlade produkter och minska vårt beroende av importerade varor. Att stödja lokalt och ekologiskt jordbruk är ett utmärkt sätt att främja hållbart jordbruk. Ett annat steg vi kan ta är att utbilda oss själva och sprida medvetenhet om miljöfrågor. Utbildning och medvetenhet är nyckeln. Genom att hålla oss informerade och dela kunskap kan vi inspirera andra att gå med i saken och göra medvetna val för miljön. Absolut. Varje liten åtgärd räknas och när den multipliceras kan den ha en betydande inverkan. Finns det några andra förslag eller initiativ du vill nämna? Ett annat förslag är att ansluta till naturen. Att spendera tid utomhus och uppskatta skönheten på vår planet kan främja en djupare anslutning och inspirera oss att skydda den. Jag kunde inte hålla med mer. Att ansluta till naturen påminner oss om vikten av att bevara vår planets biologiska mångfald och ekosystem. Låt oss fortsätta att göra medvetna val och uppmuntra andra att göra detsamma. Tillsammans kan vi göra skillnad. Genom att bevara vår planet säkrar vi en hållbar framtid för kommande generationer. Låt oss föregå med gott exempel och vara miljöförvaltare. Absolut. Låt oss vara den förändring vi vill se och arbeta mot en grönare och mer hållbar värld. Tack för denna insiktsfulla konversation och ditt engagemang för att bevara vår planet. Lektion 7. Prissättning och betalningsvillkor. Hej Anna! Jag har funderat på vad som oroar mig mest när det gäller att köpa produkter eller tjänster. Prissättning och betalningsvillkor spelar en viktig roll. Vad är dina tankar om detta? Hej John! Jag håller med. Prissättning och betalningsvillkor kan i hög grad påverka våra köpbeslut. Det är viktigt att överväga dessa faktorer innan du gör ett köp. Vad berör dig specifikt? Ett problem jag har är dolda avgifter.
Ibland kan det ursprungliga priset verka rimligt, men extra avgifter kan överraska dig. Har du upplevt detta tidigare? Absolut. Dolda avgifter kan vara frustrerande. Det är viktigt att noggrant granska villkoren eller be om förtydligande för att säkerställa att vi har en tydlig förståelse för alla kostnader som är inblandade. Det är en bra poäng. Att ha transparens i prissättningen är viktigt för att bygga förtroende mellan köpare och säljare. Finns det några andra prisrelaterade problem du har? Ett annat problem jag har är prisfluktuationer. Vissa produkter eller tjänster kan ha inkonsekvent prissättning, vilket gör det svårt att planera vår budget eller förutsäga utgifter exakt. Jag kan relatera till det. Prisfluktuationer kan vara oförutsägbara och påverka vår köpkraft. Det är bra att hålla utkik efter trender eller mönster i prissättningen. Absolut. En annan aspekt att tänka på är betalningsvillkor. Vissa säljare kan erbjuda flexibla betalningsalternativ, medan andra kan kräva förskottsbetalning eller ha strikta betalningsfrister. Betalningsvillkoren kan verkligen variera. Det är viktigt att utvärdera vår ekonomiska situation och välja betalningsalternativ som överensstämmer med vår budget och preferenser. Har du stött på några specifika betalningsvillkor som berör dig? Ja, jag har stött på leverantörer som kräver full betalning i förväg, även för stora inköp. Detta kan vara en betydande ekonomisk börda. Det är bra att hitta säljare som erbjuder avbetalningsplaner eller betalningsarrangemang. Jag håller med. Flexibilitet i betalningsvillkor kan göra stor skillnad, särskilt för mer betydande utgifter. Det är viktigt att utforska olika alternativ och hitta det som fungerar bäst för oss. Absolut. Att förhandla om betalningsvillkor kan också vara fördelaktigt i vissa situationer. Det är värt att diskutera med säljaren för att se om det finns utrymme för justering eller anpassning. Att förhandla om betalningsvillkor kan vara ett smart tillvägagångssätt. Det gör att vi kan hitta ett ömsesidigt behagligt arrangemang och potentiellt spara pengar eller minska den ekonomiska belastningen. Finns det några andra problem relaterade till prissättning och betalningsvillkor som du vill nämna? Ytterligare ett problem är säkerheten för onlinebetalningar. Med ökningen av e-handel är det viktigt att se till att vår betalningsinformation skyddas och att vi använder säkra plattformar eller betalningsportaler. Det är en viktig punkt. Online-säkerhet är avgörande när det gäller att göra betalningar. Det är viktigt att välja välrenommerade säljare och plattformar som prioriterar säkra transaktioner. Absolut. Genom att vara försiktiga och vaksamma kan vi skydda oss mot potentiellt bedrägeri eller obehörig tillgång till vår finansiella information. Tack för att du tog upp denna oro. Du är välkommen. Det har varit en värdefull konversation. Prissättning och betalningsvillkor är viktiga överväganden i våra köpbeslut. Genom att vara informerade och proaktiva kan vi göra säkrare val. Lektion 8. Kaffe eller te? Hej Anna, okej. Vill du ha det svart eller med mjölk? Hej John. Med mjölk, tack. Och har du något te? Ja, det gör vi. Vi har en mängd olika tealternativ. Letar du efter någon specifik typ? Jag är på humör för något växtbaserat. Har du något kamomill eller pepparmintste? Absolut. Vi har både kamomill och pepparminte.
Vilken skulle du föredra? Jag ska gå med kamomillte idag. Det är så lugnande och avkopplande. Tack. Du är välkommen. Kamomillte är verkligen ett utmärkt val för avkoppling. Vill du ha sötningsmedel eller honung med ditt te? Ja, lite honung skulle vara perfekt. Tack. Du är välkommen. Jag tar med dig te med mjölk och honung inom kort. Finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Faktiskt. Har du några bakverk eller kakor att följa med teet? Ja, vi har ett urval av bakverk och kakor. Vi har croissanter, muffins och chokladkakor. Vilken skulle du vilja ha? Jag ska gå med en chokladkaka. Tack. Det låter gott. Bra val. Jag tar med ditt kamomillte med mjölk, honung och en chokladkaka. Finns det något annat jag kan få till dig? Det kommer att vara allt. Tack. Du är välkommen. Njut av ditt te och kaka. Om du behöver något annat, känn dig fri att meddela mig. Tack. Jag uppskattar din hjälp. Jag ser fram emot te och kaka. Det är mitt nöje. Jag hoppas att du har en avkopplande och trevlig tid. Om du har några frågor eller behöver hjälp senare, tveka inte att fråga. Lektion 9. Hemlagad universalrengörare. Hej Anna! Jag har experimenterat med att göra en hemlagad universalrengörare med vinäger, vatten och citronsaft. Hej John. Det låter intressant. Hemlagade rengöringsmedel kan vara ett bra sätt att spara pengar och minska användningen av hårda kemikalier. Hur gör du det? Det är ganska enkelt. Jag blandar lika delar vinäger och vatten och lägger sedan till en pressa citronsaft för en frisk doft. Vill du prova att göra det också? Absolut. Jag letar alltid efter miljövänliga alternativ. Kan jag använda någon typ av vinäger för detta recept? Ja, du kan använda vit vinäger eller äppelcidervinäger. Båda fungerar bra som rengöringsmedel. Det är bara en fråga om personlig preferens. Bra att veta. Och vilket förhållande mellan vinäger och vatten rekommenderar du? Jag föreslår att du använder ett förhållande 1:1. Detta ger en bra balans mellan rengöringskraft utan att vara för stark. Du kan justera förhållandet baserat på dina rengöringsbehov. Det är vettigt. Att lägga till citronsaft för en frisk doft är en fin touch. Förbättrar det också rengöringsegenskaperna? Citronsaft innehåller citronsyra, vilket kan hjälpa till att skära igenom fett och fläckar. Det lägger också till ett naturligt antibakteriellt element till rengöringsmedlet. Det är fantastiskt att höra. Jag älskar tanken på att använda naturliga ingredienser för rengöring. Finns det några ytor eller material som denna rengörare kanske inte är lämplig för? Det är i allmänhet säkert att använda på de flesta ytor. Undvik dock att använda den på naturstenitor som marmor eller granit, eftersom syran i vinäger och citronsaft kan orsaka skador. Det är bra att veta. Jag kommer att ha det i åtanke. Förutom att vara ett universalrengöringsmedel, finns det några andra användningsområden för denna hemlagade lösning?
Definitivt. Denna rengörare kan användas för olika ändamål. Det är effektivt för rengöring av bänkskivor, golv, fönster och till och med för att ta bort fläckar från tiger. Wow, det är ganska mångsidigt då. Jag är glad att prova. Tack för att du delar detta recept. Du är välkommen. Jag hoppas att du tycker att det är användbart. Det är ett enkelt och kostnadseffektivt sätt att hålla ditt hem rent och friskt. Jag uppskattar det. Det är inspirerande att se hur vi kan skapa effektiva rengöringslösningar med vardagliga ingredienser. Jag kommer definitivt att ge det en chans. Det är fantastiskt att höra. Dela gärna din erfarenhet eller andra hemlagade rengöringsrecept du stöter på. Det är alltid intressant att lära sig nya idéer. Absolut. Jag håller dig uppdaterad. Tack igen för det underbara förslaget. Mitt nöje. Lycklig städning och experiment. Lektion 10. Hållbara affärsmetoder. Hej Anna. Det är fantastiskt att se företag prioritera hållbarhet och etiska metoder. Hej John. Absolut. Det är underbart när företag tar ansvar för sin påverkan på miljön och samhället. Det är en positiv trend. Definitivt. Har du stött på några specifika exempel på företag som implementerar hållbara metoder? Ja, jag läste nyligen om ett klädmärke som använder återvunnet material för att skapa sina plagg. De säkerställer också rättvisa löner och säkra arbetsvillkor för sina anställda. Det är imponerande. Det är viktigt att stödja varumärken som värdesätter både planeten och de människor som är involverade i produktionsprocessen. Det är en win-win-situation. Absolut. Genom att stödja sådana företag kan vi bidra till en mer hållbar och etisk framtid. Det är uppfriskande att se förändringen ske. Jag håller med. Det är uppmuntrande att bevittna de positiva förändringarna som görs. Det ger hopp om att vi kan skapa en bättre värld för kommande generationer. Definitivt. Det handlar om att göra medvetna val som konsumenter och stödja företag som överensstämmer med våra värderingar. Köpkraften kan leda till förändring. Absolut. Vi har makten att påverka marknaden med våra val. Det är viktigt att utbilda oss om praxis för de varumärken vi stöder. Absolut. Att vara informerade konsumenter gör att vi kan fatta bättre beslut. Det är viktigt att se bortom marknadsföringsanspråk och undersöka ett företags handlingar. Mycket sant. Det är viktigt för företag att vara transparenta om sin praxis och sträva efter ständiga förbättringar. Ansvarsskyldighet är nyckeln. Absolut. Öppenhet bygger förtroende och hjälper konsumenterna att fatta välgrundade beslut. Det är ett positivt steg mot en mer hållbar framtid. Håller med. Det är inspirerande att se hur företag ökar och tar ansvar. Låt oss fortsätta att stödja och uppmuntra dessa positiva förändringar. Absolut. Tillsammans kan vi göra en betydande inverkan. Det handlar om att skapa en bättre värld för alla. Väl sagt. Låt oss fortsätta sprida medvetenhet och stödja företag som prioriterar hållbarhet och etiska metoder. Tillsammans kan vi göra skillnad.
Definitivt. Små steg leder till stora förändringar. Tack för det här samtalet. Det är alltid uppfriskande att diskutera positiva initiativ. Mitt nöje. Det har varit en bra konversation. Låt oss fortsätta att lära oss, växa och inspirera andra på denna hållbarhetsresa. Absolut. Var försiktig och låt oss vara engagerade i att göra en positiv inverkan. Ha en underbar dag. Du också. Var försiktig och låt oss fortsätta kämpa för hållbarhet. Tills nästa gång. Lektion 11. Planera middag och möte. Hej Anna. Jag har funderat på kvällens middag. Inga problem. Låt oss träffas senare, så lagar jag något speciellt för oss. Hej John. Det låter bra. Jag är alltid redo för en utsökt måltid. Vad har du i åtanke till middag? Jag funderade på att göra hemlagad pizza. Det är alltid en publikglädje, och vi kan anpassa pålägget efter eget tycke. Det låter fantastiskt. Jag älskar pizza. Det är en så mångsidig maträtt. Vilka pålägg föreslår du? Vad sägs om en klassisk margherita-pizza med färsk basilika och mozzarella? Vi kan också lägga till några rostade grönsaker för extra smak. Den kombinationen låter perfekt. Jag tycker om enkelheten i margherita-pizza och de rostade grönsakerna kommer att ge en fin twist. Räkna med mig. Fantastiskt! Jag ska se till att få ingredienserna redo. Finns det något specifikt du vill bidra med till måltiden? Jag kan ta med en färsk sallad som komplement till pizzan. Jag har lite sallad, körsbärstomater och gurkor. En lätt vinägrettedressning ska gå bra med den. Det låter som ett uppfriskande tillskott till måltiden. En sallad kommer att balansera pizzans rikedom. Tack för att du erbjöd dig att ta med det. Det är mitt nöje. Jag tycker om att bidra till våra måltider tillsammans. Det är alltid trevligt att dela arbetsbelastningen och skapa något gott som ett team. Absolut. Att laga mat tillsammans är inte bara roligt, utan också ett bra sätt att binda och skapa varaktiga minnen. Jag uppskattar våra kulinariska äventyr. Jag också. Det är alltid en rolig och givande upplevelse. Jag ser fram emot vår middag ikväll. Likaså. Det är alltid ett nöje att dela måltid och spendera tid tillsammans. Vi ses senare, och låt oss njuta av en fantastisk middag. Låter som en plan. Vi ses snart, och låt oss tillfredsställa våra smaklökar med lite läcker hemlagad pizza. Kan inte vänta. Skål! Vi ses snart. Låt matlagningen och det roliga börja. Lektion 12. Fördelar med träning. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på fördelarna med regelbunden träning? Det är otroligt hur det kan påverka våra kroppar positivt. Hej John! Absolut. Fysiska aktiviteter är viktiga för vårt välbefinnande. De håller oss i form och hjälper till att förebygga olika hälsoproblem. Definitivt. Motion stärker inte bara våra muskler utan förbättrar också hjärt-kärlshälsan. Det är ett bra sätt att upprätthålla övergripande kondition. Absolut.
Det är fascinerande hur träning kan öka våra energinivåer och förbättra vårt humör. Det är som en naturlig humörförstärkare. Mycket sant. När vi ägnar oss åt fysiska aktiviteter släpper våra kroppar endorfiner, som ofta kallas må bra-hormoner. Det stämmer. Motion kan hjälpa till att minska stress och ångest. Det är ett hälsosamt sätt att hantera utmaningarna i det dagliga livet. Absolut. Regelbunden träning spelar också en avgörande roll för att upprätthålla en hälsosam vikt och förebygga tillstånd som fetma. Definitivt. Det kan också förbättra vår sömnkvalitet. När vi är fysiskt aktiva tenderar våra kroppar att vila lugnare på natten. Det är en utmärkt poäng. Kvalitetssömn är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Motion kan bidra till en bättre natts sömn. Absolut. En annan fördel med träning är att det förbättrar vår kognitiva funktion. Det kan förbättra minne och fokus. Det är fascinerande. Det visar att fysisk kondition går hand i hand med mental skärpa. Träning gynnar verkligen hela vår varelse. Absolut. Det är viktigt att hitta aktiviteter som vi tycker om och göra träning till en del av vår dagliga rutin. Konsekvens är nyckeln. Mycket sant. Oavsett om det är dans, jogging eller yoga, att hitta en aktivitet som ger oss glädje gör träningen mer hållbar. Definitivt. Vi bör också lyssna på våra kroppar och integrera vilodagar i vår rutin för att undvika överansträngning och förhindra skador. Det är en viktig påminnelse. Balans är avgörande i alla aspekter av livet, inklusive vår fitnessresa. Vi borde ta hand om oss själva. Absolut. Låt oss prioritera vår hälsa och välbefinnande genom att hålla oss aktiva och göra träning till en regelbunden del av våra liv. Väl sagt. Låt oss inspirera varandra att leda en hälsosam och aktiv livsstil. Tillsammans kan vi uppnå våra fitnessmål och njuta av fördelarna. Absolut. Det är alltid motiverande att ha en stödjande partner på denna resa. Här är ett passande och uppfyllande liv. Skål för det! Låt oss vara engagerade i vår hälsa och omfamna de många belöningar som följer med regelbunden träning. Fortsätt vara stark! Lektion 13. Hälsosam kost och mellanmåltider. Hej Anna! När vi planerar våra måltider, låt oss inte glömma att införliva frukt och grönsaker. De är bra för vår allmänna hälsa. Hej John! Absolut. Frukt och grönsaker ger viktiga näringsämnen och bidrar till en välbalanserad kost. De är så fördelaktiga. Definitivt. Vi bör sträva efter att ha en mängd olika färger på våra tallrikar. Olika frukter och grönsaker erbjuder olika vitaminer och mineraler. Absolut. Det är intressant hur varje färg representerar olika näringsämnen. Till exempel är apelsinfrukter och grönsaker rika på vitamin C. Det är fascinerande. Och gröna bladgrönsaker som spenat och grönkål är packade med järn och andra viktiga näringsämnen. Mycket sant. Det är viktigt att ha en blandning av både råa och kokta grönsaker för att njuta av deras fulla utbud av fördelar.
Absolut. Råa grönsaker är bra för mellanmål och kokta grönsaker kan införlivas i läckra måltider. Det handlar om variation. Definitivt. På tal om snacks, behöver vi också några snacks eller godsaker för att tillfredsställa våra begär mellan måltiderna. Det är en bra poäng. Låt oss välja hälsosammare alternativ för snacks, som nötter, frön eller färsk frukt. De ger energi och näringsämnen. Absolut. Nötter och frön är packade med hälsosamma fetter och protein, medan frukt erbjuder naturlig sötma och en dos vitaminer. Det stämmer. Vi kan också förbereda hemlagade snacks, som grönsakspinnar med hummus eller yoghurt med bär. De är läckra och näringsrika. Mycket sant. Hemlagade snacks gör att vi kan kontrollera ingredienserna och göra hälsosammare val. Plus, de är roliga att förbereda tillsammans. Definitivt. Det är ett bra sätt att binda och utforska nya smaker. Låt oss bli kreativa och prova olika kombinationer. Absolut. Vi kan experimentera med olika kryddor och kryddor för att förbättra smaken på våra snacks. Det kommer att göra dem ännu roligare. Det är en fantastisk idé. Låt oss göra hälsosam kost till ett äventyr och upptäcka nya smaker längs vägen. Det handlar om att ge näring åt våra kroppar. Absolut. Genom att prioritera näringsrika livsmedel och medvetna mellanmål kan vi driva våra kroppar och må bäst. Här är hälsosamma val. Skål för det! Låt oss prioritera vårt välbefinnande och njuta av fördelarna med en balanserad kost. Tack för denna insiktsfulla konversation. Mitt nöje. Det är alltid ett nöje att diskutera hälsa och näring med dig. Låt oss fortsätta att göra positiva val. Ha en underbar dag. Tack så mycket. Jag uppskattar din entusiasm. Låt oss vara engagerade i vår hälsoresa. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag framöver. Lektion 14. Utforska smaker och recept. Hej Anna. Har du någonsin försökt experimentera med olika smaker i din matlagning? Det kan göra måltiderna så mycket mer spännande. Hej John. Absolut. Att utforska smaker är ett utmärkt sätt att förbättra vår kulinariska upplevelse. Det ger en kreativ touch till våra rätter. Definitivt. Ibland kan en enkel twist, som att lägga till örter eller kryddor, helt förändra smaken på ett recept. Det är värt att försöka. Absolut. Det är fantastiskt hur en nypa kanel eller ett strö chiliflingor kan höja en maträtt och ge den en unik smak. Det stämmer. Vi kan också utforska olika kök för att upptäcka nya smakkombinationer. Det är som att ta våra smaklökar på en resa. Mycket sant. Att prova recept från olika kulturer utsätter oss för en värld av smaker. Det är ett roligt och läckert sätt att lära sig. Absolut. Och när du provar ett nytt recept är det viktigt att följa instruktionerna noggrant. Precision kan göra stor skillnad. Definitivt. Recept ger vägledning och säkerställer att vi uppnår önskad smak och konsistens. Det är som att följa en kulinarisk färdplan.
Det är en bra poäng. Men när vi väl blivit bekväma kan vi också lägga till vår personliga touch och anpassa recept efter vår smak. Mycket sant. Vi kan göra substitutioner eller justeringar baserat på våra kostpreferenser eller ingredienstillgänglighet. Det ger oss mer flexibilitet. Det stämmer. Det handlar om att hitta en balans mellan att följa recept och lägga till vår egen känsla. Det gör matlagningen roligare. Absolut. Vi kan också notera de ändringar vi gör och skapa våra egna recept. Det är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Det är en fantastisk idé. Genom att utveckla våra egna recept kan vi dela våra kulinariska skapelser med andra. Det är ett speciellt sätt att ansluta. Mycket sant. Vi kan också dokumentera våra favoritrecept och skapa en personlig kokbok. Det blir en skattkista av läckra minnen. Absolut. Låt oss fortsätta utforska smaker, prova nya recept och göra matlagning till ett äventyr. Det är en resa som aldrig blir tråkig. Skål för det! Låt oss omfamna glädjen att laga mat och njuta av de läckra smakerna vi skapar. Tack för denna inspirerande konversation. Mitt nöje. Det är alltid trevligt att diskutera mat och smaker med dig. Låt oss fortsätta experimentera och njuta av de kulinariska läckerheterna. Ha en underbar dag! Lektion 15. Uppnå balans mellan arbete och privatliv. Hej Anna! Jag har känt mig överväldigad den senaste tiden. Det verkar som att jobbet tar över mitt liv. Hej John! Jag förstår hur du mår. Det är viktigt att hitta en balans mellan arbete och privatliv. Håller med. Jag vill njuta av min personliga tid och inte låta jobbet konsumera all min energi. Jag måste hitta ett sätt att uppnå den balansen. Definitivt. Ett tillvägagångssätt kan vara att sätta tydliga gränser mellan arbete och privatliv. Det hjälper till att skapa en separation. Det är en bra idé. Jag ska försöka fastställa specifika tider för arbete och fritidsaktiviteter. Det hjälper mig att fokusera på varje aspekt separat. Absolut. Att prioritera uppgifter och lära sig att delegera när det är möjligt kan också hjälpa till att lätta arbetsbelastningen. Det stämmer. Jag tvekar ibland att be om hjälp, men det är viktigt att dela ansvar och inte bära allt på egen hand. Definitivt. Kom ihåg att ta pauser hela dagen. Det är viktigt att ladda och bibehålla produktiviteten. Absolut. Jag måste påminna mig själv om att pauser inte är slöseri med tid, utan snarare ett sätt att hålla sig uppdaterad och prestera bättre. Mycket sant. Att delta i aktiviteter utanför arbetet som ger dig glädje och uppfyllelse är också avgörande för att upprätthålla balans. Det är en fantastisk poäng. Jag kommer att se till att ägna tid åt mina hobbyer och tillbringa kvalitetsstunder med nära och kära. Absolut. Självvård är också viktigt. Att ta hand om ditt mentala och fysiska välbefinnande bör vara en prioritet. Definitivt. Jag försummar ofta egenvård, men jag förstår dess betydelse. Det är dags att prioritera mig själv och öva självmedkänsla. Det stämmer.
När arbetet blir överväldigande är det viktigt att omvärdera prioriteringar och göra justeringar om det behövs. Absolut. Jag måste reflektera över vad som verkligen betyder för mig och göra medvetna val som överensstämmer med mina värderingar. Skål för det! Att sträva efter en sund balans mellan arbete och privatliv är en pågående resa. Kom ihåg att små steg kan leda till betydande förändringar. Tack för det här samtalet. Dina insikter har varit värdefulla. Låt oss stödja varandra för att uppnå en tillfredsställande balans mellan arbete och privatliv. Lektion 16. Bucket list-äventyr. Hej Anna, jag hade en minnesvärd upplevelse nyligen och det är definitivt på min bucketlista. Hej John, det låter spännande. Jag är nyfiken på att veta mer om det. Vad gjorde du? Jag gick fallskärmshoppning. Det var helt spännande. Känslan av att falla fritt genom himlen var obeskrivlig. Fallskärmshoppning är något jag alltid velat prova. Hur kändes det när du hoppade ur planet? Det var en blandning av nervositet och spänning. Men när jag väl tog det språnget försvann all min rädsla och jag kände en otrolig adrenalinkick. Det måste ha varit en fantastisk upplevelse. Hur förberedde du dig för det? Fanns det några specifika instruktioner? Ja, det var en grundlig genomgång innan hoppet. De förklarade säkerhetsförfarandena och lärde oss hur vi placerar våra kroppar under hoppet. Det är bra att veta. Säkerhet bör alltid prioriteras. Gick du ensam eller med en grupp? Jag åkte med en grupp vänner. Det gjorde upplevelsen ännu mer minnesvärd och delade det adrenalinfyllda ögonblicket med dem. Låter som ett fantastiskt äventyr att ha med vänner. Finns det några andra aktiviteter på din bucket list? Absolut. Jag vill också åka på en luftballongtur och bevittna den hisnande utsikten uppifrån. Det är också på min bucket list. Att flyta på himlen och njuta av panoramautsikten måste vara otroligt. Definitivt. Det är ett unikt sätt att uppleva naturens skönhet ur ett annat perspektiv. Jag kan inte vänta med att stryka det från min lista. Jag är säker på att det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Finns det några andra saker på din bucket list? Ja, jag skulle älska att lära mig surfa. Att rida på vågorna och känna havets energi är något jag alltid velat prova. Surfning låter som ett spännande äventyr. Det kräver skicklighet och balans. Jag hoppas att du får chansen att lära dig och rida på dessa vågor. Tack så mycket. Jag är fast besluten att få det att hända. Det är viktigt att följa våra drömmar och skapa varaktiga minnen längs vägen. Absolut. Livet är för kort för att inte jaga våra passioner och utforska nya upplevelser. Låt oss fortsätta att lägga till äventyr till våra bucketlistor. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss omfamna livets äventyr och få ut det mesta av varje ögonblick. Tack för denna inspirerande konversation. Lektion 17. Öka självkänslan. Hej Anna. Jag har funderat på självkänsla och hur det påverkar vår lycka. Hej John.
Självkänsla spelar en viktig roll i vårt övergripande välbefinnande. När vi mår bra om oss själva påverkar det vår lycka positivt. Absolut. Jag tror att en hälsosam nivå av självkänsla gör att vi kan navigera livets utmaningar med självförtroende och motståndskraft. Jag kunde inte hålla med mer. Så, vad tror du bidrar till att bygga och upprätthålla självkänsla? Jag tror att det börjar med självacceptans och att omfamna våra styrkor och svagheter. Att erkänna vår värdighet är avgörande. Definitivt. Det är viktigt att öva självmedkänsla och påminna oss själva om att vi förtjänar kärlek och respekt. Absolut. Att omge oss med positiva och stödjande människor kan också höja vår självkänsla. Det är sant. Att ha ett starkt stödsystem kan ge uppmuntran och hjälpa oss att se vårt eget värde. Kanske borde vi också fokusera på att sätta realistiska mål och fira våra prestationer på vägen. Jag håller med. Att sätta uppnåbara mål hjälper oss att bygga förtroende och ger oss en känsla av prestation. Absolut. Att ta hand om vårt fysiska och mentala välbefinnande kan också bidra till en positiv självbild. Mycket sant. Att delta i aktiviteter som ger oss glädje och öva egenvård kan öka vår självkänsla. Kanske borde vi också utmana negativt självtal och ersätta det med positiva bekräftelser. Det är en bra idé. Att ändra vår inre dialog till att vara mer stödjande och snäll kan göra stor skillnad. Absolut. Det är viktigt att komma ihåg att självkänsla är en resa och det kräver konsekvent ansträngning och självreflektion. Definitivt. Att odla självkänsla är en pågående process och det är värt att investera tid och energi i det. Kanske borde vi också lära oss att acceptera komplimanger nådigt och tro på den positiva feedback vi får. Jag håller med. Att acceptera komplimanger gör att vi kan erkänna våra styrkor och förstärker vårt självvärde. Absolut. I slutändan leder utvecklingen av en hälsosam självkänsla till större lycka och uppfyllelse i livet. Mycket sant. När vi värdesätter oss själva kan vi omfamna möjligheter, övervinna utmaningar och leva autentiskt. Kanske borde vi uppmuntra varandra att utöva självmedkänsla och fira våra unika egenskaper. Det är en underbar idé. Låt oss stödja varandra på denna självkänsla-resa och lyfta varandra upp. Absolut. Tack för denna insiktsfulla konversation. Låt oss fortsätta att vårda vår självkänsla och leva våra bästa liv. Lektion 18. Utforska Indiens rika kultur. Hej Anna. Jag har alltid velat besöka Indien någon gång. Det är känt för sin livliga kultur och olika traditioner. Hej John. Indien är verkligen ett fascinerande land. Det finns så mycket att utforska, från dess historiska landmärken till dess utsökta mat. Absolut. Jag har hört att Taj Mahal är ett måstebesök. Det är en symbol för kärlek och ett arkitektoniskt mästerverk. Ja, Taj Mahal är verkligen hisnande.
Dess invecklade design och fantastiska vita marmor gör den till en UNESCO:s världsarvslista. Det låter otroligt. Jag är också nyfiken på det indiska köket. Jag har hört att det är smakfullt och mångsidigt. Har du provat några indiska rätter? Definitivt. Det indiska köket är känt för sina kryddor och aromatiska smaker. Jag har provat rätter som smörkyckling och biryani, och de var läckra. Det är fantastiskt att höra. Jag är glad att prova de olika smakerna och kryddorna när jag besöker. Finns det några andra kända landmärken i Indien? Ja, det finns många. Röda fortet i Delhi, Amer fort i Jaipur och Gateway of India i Mumbai är bara några exempel. Wow, det låter som anmärkningsvärda platser att utforska. Jag är också intresserad av att lära mig om indiska traditioner och festivaler. Känner du till någon? Absolut. Diwali är en av de mest populära festivalerna i Indien, även känd som Festival of Lights. Det är en hyllning till det goda över det onda. Det låter fascinerande. Jag är alltid intresserad av att uppleva olika kulturer och deras unika fester. Finns det några andra festivaler? Ja, Holi är en annan livlig festival som firas med entusiasm. Det är känt som Festival of Colors, där människor lekfullt kastar färgade pulver på varandra. Det låter som en rolig och glad fest. Jag kan föreställa mig den livliga atmosfären. Finns det några specifika regioner i Indien du rekommenderar att besöka? Varje region i Indien har sin egen charm, men Golden Triangle är en populär turistkrets som täcker Delhi, Agra och Jaipur. Det är bra att veta. Jag kommer att se till att inkludera den gyllene triangeln i mina reseplaner. Det verkar som ett bra sätt att uppleva Indiens väsen. Definitivt. Du får en smak av historia, arkitektur och kulturell rikedom i dessa städer. Det är en perfekt introduktion till Indien. Jag kan inte vänta med att fördjupa mig i Indiens rika kultur och utforska dess underverk. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Jag är säker på att det kommer att bli det. Indien har så mycket att erbjuda, och jag är glad för att du ska uppleva det från första hand. Njut av ditt framtida äventyr. Tack så mycket. Dina insikter har väckt min vandringslust ännu mer. Jag kommer att se till att dela med mig av mina erfarenheter när jag besöker Indien. Ha en fantastisk dag. Lektion 19. Tips för valutaväxling. Hej Anna, jag planerar en resa utomlands och jag behöver lite råd om valutaväxling. Jag hörde att det finns olika sätt att växla pengar. Vad rekommenderar du? Hej John, det är en utmärkt fråga. När det gäller valutaväxling finns det några alternativ. Låt oss utforska dem. Okej, jag skulle gärna höra dina rekommendationer. Vad är det bekvämaste sättet att få den lokala valutan? Ett alternativ är att ta ut pengar från bankomater på din destination. Det är bekvämt och erbjuder ofta konkurrenskraftiga växelkurser. Var dock uppmärksam på eventuella transaktionsavgifter. Det låter som ett bra alternativ. Jag kommer att se till att kolla med min bank om eventuella avgifter i samband med internationella bankomatuttag. Finns det några andra alternativ?
Absolut. Ett annat alternativ är att växla valuta på en lokal bank eller valutaväxlingskontor. De har vanligtvis konkurrenskraftiga priser, men det är klokt att jämföra dem i förväg. Det är vettigt. Jag ska undersöka växelkurserna på olika banker och valutaväxlingskontor för att hitta det bästa erbjudandet. Några andra förslag? Ja, det finns också möjlighet att använda ett förbetalt resekort. Dessa kort kan laddas med den lokala valutan och användas som ett betalkort eller kreditkort. De erbjuder bekvämlighet och säkerhet. Det låter intressant. Finns det några fördelar eller nackdelar med att använda ett förbetalt resekort? En fördel är att du kan låsa in växelkursen när du laddar kortet och skydda dig mot valutafluktuationer. Var dock medveten om eventuella avgifter i samband med kortaktivering eller bankomatuttag. Jag förstår. Det är viktigt att ta hänsyn till avgifter när man bestämmer vilket alternativ man ska välja. Jag uppskattar insikten. Finns det något annat jag borde veta? Ett sista tips. Det är alltid en bra idé att ha lokal valuta till hands när du anländer till din destination. Det kan vara användbart för små utgifter eller situationer där kort kanske inte accepteras. Det är ett värdefullt tips. Jag kommer att se till att ha lite lokal valuta med mig för omedelbar användning. Tack för din vägledning och förslag. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att planera framåt, jämföra priser och överväga avgifterna för varje alternativ. Njut av din resa och ha en fantastisk upplevelse. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt råd. Jag kommer att se till att följa dina rekommendationer och fatta välgrundade beslut om valutaväxling. Jag ser fram emot min resa. Jag är upphetsad för dig. Att resa är alltid ett äventyr. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare hjälp är du välkommen att kontakta oss. Säkra resor. Jag ska. Tack för ert stöd. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer information. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 20. Minnesvärd romantisk tillflyktsort. Hej Anna. Jag åkte nyligen på en resa till en vacker destination. Det låter så romantiskt. Hej John. Åh, vad härligt. Skulle du gå tillbaka till den platsen igen? Definitivt. Jag älskade varje ögonblick av min resa. Stämningen var förtrollande och landskapet var hisnande. Det låter helt fantastiskt. Kan du berätta mer om platsen du besökte? Visst, det var en charmig kuststad med orörda stränder och pittoreska landskap. Åh, jag kan föreställa mig kustens skönhet och ljudet av vågorna som kraschar mot stranden. Det var verkligen fascinerande. Solnedgångarna målade himlen med livfulla nyanser, vilket skapade en romantisk atmosfär. Det låter otroligt romantiskt. Hade du chansen att utforska staden och dess omgivningar? Ja, verkligen. Staden var fylld med pittoreska gator kantade med färgglada hus och charmiga kafer. Att utforska de lokala gatorna och fördjupa dig i kulturen måste ha varit en härlig upplevelse.
Absolut. Varje hörn avslöjade en ny dold pärla, från lokala konstgallerier till mysiga bokhandlar. Det låter som en plats där man verkligen kan förlora sig i skönheten i sin omgivning. Det var precis så jag kände. Platsen hade en magisk aura som fick mig att glömma vardagens bekymmer. Jag kan föreställa mig hur föringrande och uppfriskande det måste ha varit. Det är viktigt att ta sådana pauser. Du har helt rätt. Det är viktigt att undkomma rutinen och njuta av stunder av lugn och romantik. Jag kunde inte hålla mig mer. Stunder som dessa skapar varaktiga minnen och stärker våra kontakter med nära och kära. På tal om anslutningar hade jag möjlighet att åka på en romantisk båttur längs kusten. Åh, det låter otroligt romantiskt. Båtens milda svängning och havsbrisen måste ha varit förtrollande. Det var en verkligt oförglömlig upplevelse. Det mousserande vattnet och den fantastiska utsikten gjorde det till ett perfekt ögonblick. Jag kan bara föreställa mig den glädje och lycka du måste ha känt under den båtturen. Det var ren lycka. Ibland är det de enklaste stunderna som lämnar den djupaste inverkan på våra hjärtan. Det är så sant. Det är de små sakerna som gör en romantisk tillflyktsort verkligen speciell och minnesvärd. Absolut. Jag älskade varje ögonblick och skapade vackra minnen som kom att stanna hos mig för alltid. Jag är glad att höra det. Romantiska resor har ett sätt att föryngra våra själar och stärka relationer. Verkligen. Det var en välbehövlig flykt som gjorde det möjligt för mig att återansluta med mig själv och min älskade. Jag är så glad för din skull. Tack för att du delar din underbara upplevelse med mig. Det var mitt nöje. Jag hoppas att det inspirerar andra att söka stunder av romantik och äventyr i sina egna liv. Jag är säker på att det kommer att göra det. Önskar dig många fler minnesvärda stunder och romantiska utflykter i framtiden. Tack så mycket. Jag uppskattar dina vänliga ord. Må vi alla omfamna den magi och skönhet som livet har att erbjuda.